Blacka life bro, 5 minuter. Vart är grabbarna? Tja, är du redo? Tja, nu kör vi. Bänkpress! Du har beställningar. Capricciosa, Vesuvio, Quattro och en parmesanallad. Vad gör du? Ja, kortare. 4 pizzor här. Den här beställningen, allra sist, okej? Okay? Hur okay. Ordningslandet till nu. Hej, var ska du? Så att vi ska hoppa trappett. Men ja, alltså inte bara hoppa trappett. Vi ska hoppa från en bro ner i vattnet. Så vi får se hur det går. Och jag tänkte också dra lite doubles, triples. Och bara hänga loss liksom. Ja just det, ja, gips. Det här är ju helt sjukt, alltså igår var den varmaste dagen på hela sommaren. Och man sitter med ett jävla gips och bara så här. Fan vad nice det här. Rasmus, vilka har vi med oss idag? Tja, jo, det är så här. Vi har med oss Jonas Nordfors, Sveriges bästa trampolinare. Han står där. Tjena, hej. Ska vi... Han hade brutit nacken 2008. Ja, men det var ju 2008. Ja. Det är ju 2014 nu. Det är länge sedan. Det är länge sedan? Ja. Men du fick inte dyka, sa du? Nej, helst inte. Sten, sax, påse! Sten, sax, påse! Det var trippen. Sten, sax, påse! Ja, kryckan tar påsen. Ja, Jonas, Jonas du börjar. Fan, det var inte, det hade vi inte räknat med. Känns det, Jonas? Ja, det är fan nervöst alltså. Vad blir för första hopp liksom? Hoppa ja. Alltså, lite. En enkelvolt blir nästan det blir för, eller? Svårt. Alltså, det blir för lite rotta. Martin, alltså, din teori, jag vet inte om den stämmer. Du säger alltid bara, åh, fan, det är så jävla högt. Måste nu göra 5 volter. Volt med hals ska vi börja med. Ska vi börja med det? Okej. Okay. Kör! Jonas kör! Han springer, han hoppar! Jag tror jag har sett en flodko. Var? Där är han! En flodko! En flodko! En flodko! Hur kändes det? Skitkul var det. Jävlar vilken tid man hade.
Nu mår ni va? Nu mår va? Hur fan vad mår? Nu mår ni va? Nu mår va? Hur fan vad mår? Nu mår va? Hur fan vad mår? Andas Rasmus! Lägg dig under ytan om du är okej! Vad sa du? Martin! Det här gör ont va? Nej! Rasmus, kan du prata eller något? Det är bra! Hur kändes det där då, Jävar? Det var kul var det. Såg du mitt ryggplaske? Det var helt galet. Jag bara, fuck the world. Det var jag som gjorde ryggplasket. Mitt ryggplask. Och du som ramlar. Bam! Tjena allihopa! Idag ska vi bada lite på Västerås nya badhus som kommer öppna i höst. Kolla badhuset! Wow! Det är väl ett gammalt kärnkraftverk? Ångkraftverk var det tydligen gammalt. Jag vet inte ens vad det är, men det gör el i alla fall. Vi har fått möjligheten att testa VIP. Var själva ett helt badhus. Det var drömmen när man var 5 år, 10 år, 20 år. Men vi får väl gå in och se hur det ser ut. Gud vad mysigt väder. Vi ska gå och träffa byggbossen först. Han har lite, det här är ju en byggarbetsplats fortfarande, så han har lite så här säkerhetsinformation som han måste gå igenom mer. Yes. Okay. Eftersom vi var bland de första att testa på kokpunkten så var det fortfarande ett bygge och vi fick gå in bakvägen. Och det såg ju väldigt lustigt ut, det såg allt annat förutom ett badhus liksom. Så satte man på lite skön musik och lite svartvitt på det, så såg det ut som en gammal rysk stad. Det är en väldigt lustig känsla här att vi är helt själva, ja. Förutom det är folk som... De har inte ens öppnat bara. Nej, så det är... Vi trängs med folk som håller på och bygger om hela stället liksom. Nu ska vi vara själva och det är så här, man får bara gå på vissa ställen och så här. Så det är verkligen super-exclusive. Du behöver inte filma när vi byter om. Allt ska dokumenteras. Allt ska dokumenteras. Så kissar ni inte poolen, grabbar? Jo. Ni vet hur det gick förra gången. Blev utkastade. Vadå, nu är vi de enda här. Ska de slänga ut 100% av sina besökare? Sådär, nu ska vi gå och sätta på vattenrutschkanorna här då. Längst ner i källaren. Det är alltså här man ser. Ja. Och sätter på alla vattenrutschkanor, status och hela köret. Ringarna i trapporna, man får inte ta det i hissen tydligen. Perfekt, tack. Åh men grabbar! Åh men! Ja, det skulle vara sant. Alltså... Jag kunde åka hiss om jag vill. Men jag vill gå, för det är bra med motion. Vänta bara tills de får se alla mina kuddar. Färdiga! Gå! Ja! Nej, Niklas Buska! Va? Yes! Sådär, nu har vi varit här i Västerås på kokpunkten och provat deras grymma actionbad. Det är faktiskt det första och enda riktiga actionbadet i Sverige.
Personligen tycker jag att boomerangen var roligaste. Jag liksom, jag har varit 10 år igen och bara sprang upp för trapporna med den där ringen och bara och körde 100 gånger. Hur som haver, jag ger kortpunkten ett betyg på 4 av 5. Kolla inte på mig. 4 av 5 vadå? Jag vet inte vad 4 av 5... Hitta på någon, säg något som Alex skulle säga. Kantarell, schimpans, spik, stövel. 4 av 5 schimpansavagnar. Ser lite glad ut. Inte den här vass. Jag såg en kärring skulle klättra över en sån där. Ja, det gick inte så bra. Den fastnade in hennes stjärt och ut på andra sidan av stjärten. Och så sen fram stjärten. Och sen fick hon sitta där tills det kom brandmän och sågade av hela pinnen. Niklas, vem har lurat dit nu? Jag kan inte säga. Men snart gör ont. Det ser så ond ut. Olle, var det cool eller? Den var cool. 10 poäng. Jag har sett ett cool när jag blir gjort. Var det ryggplasket? Under the bridge downtown. Where we drew some blood. Under the bridge downtown. Alltså vad jag har saknat er. Hörrni, jag har märkt att ni har märkt att jag inte varit med någonting i Racka Life i den här säsongen. Det är ju för att i sommar så var jag i Malmö och spelade in tv-program som heter Sommarlov. Och sen har jag gjort lite andra tv-grejer. Men, oroa er inte. Vi ses snart igen. Rackartygarna, here we go! Ja, nu är ju inte killarna här va, så jag tänkte lika gärna titta på nästa avsnitt. Säg ingenting. Klicka på mig för att prenumerera. Det krävs ju inte en hjärnkirurg, känner jag, studera att det här benet är av.